I lite mer än 6 veckor har jag testat Skin by Kim. Det är alltså Kim Kardashians egna hudvårdsmärke. Jag har hårdtestat dem och varit ganska exklusiv med de här produkterna. Och idag tänkte jag visa er exakt vad jag tyckte om de här produkterna. Och innan vi börjar, jag vet att den här hudvården är extremt dyr. Jag fattar att det här inte är någonting för alla. Hela det här kittet kostade mig... Gud, vad kostade det nu? 7,5-8 tusen? Nej, 8 tror jag, mer kanske till och med. Och det är fantastiskt mycket pengar och ingenting som jag rekommenderar någon att spendera om man inte har de pengarna. Men ni ville se recensionen. Första delen på den här videon finns redan uppe på kanalen. Det var ett första intryck, vi gick igenom produkterna och allt sånt. Så vill ni veta mer mina första initiala tankar, så titta på den videon först. Jag länkar också den givetvis här nere. Men idag ska vi alltså bara prata om produkterna från början till slut ut på rutinen. Och jag har mycket tankar. Den generella tanken, eller vad man ska säga, om hela linen är, de är väldigt snygga, men de är väldigt otympliga. De här är enormt stora. Jag hatar hela refillsystemet, lika mycket som jag pratade om i första. De är otroligt bulkiga. Pumparna funkar lite så där, vilket är absolut inte okej när någonting är så här dyrt. Det är också, ja, hur ska jag säga det här på ett fint sätt då? Det är också hela, alltså ni är flera som har sagt liksom, det ser ut som toarullar, än bara, åh vad snyggt. Och jag tror att det är den allmänna viben. Och jag gillar inte förpackningarna skitmycket, av den enkla anledningen att de är, det är inte hög kvalitet. Jag tycker att när hudvård är så dyr som Skin by Kim är, så ska det vara otroligt hög kvalitet. Och det är det helt enkelt inte. Det är mina allmänna vibes. Den allmänna viben angående hela hudvårdslinen, alltså produkterna i sin helhet, är, de är trevliga, men det är ingenting speciellt. Låt oss hoppa in då i alla fall. Vi börjar med, ska vi börja med rengöringen. Det här är en av de sakerna som jag verkligen tycker om. Den här är inte jättedryg. Den här är mer eller mindre slut. Den är inte jättedryg. Den är väldigt trevlig. Den gör inte ont i ögonen. Den tar också bort mindre mängd smink. Kanske inte när jag har full bit extra allt, setting spray, 17 lager. Den typen av makeup. Men all basic everyday smink och så tar den bort, den gör fint jobb och så, men den är väldigt inte dryg. Den har räckt de här 6 veckorna, och då vill jag verkligen säga att jag har varit på semester närmare 2 veckor av de här 6 veckorna. Och då hade jag bara med mig reseförpackningar av dem, inte, alltså inte använt dem lika intensivt som jag har gjort den andra tiden. Plus att en del av produkterna har faktiskt tagit slut, eller är väldigt nära slut, så jag struntar helt enkelt i dem. Okej, jag hade köpt den igen om den hade varit billigare, men inte för det här priset. Jag kan komma på 5 stycken rengöringar här och nu som jag skulle använda mycket hellre än den här för typ en femtedel av priset. So it's okay, but it's nothing special. Nästa rutin i en hudvårdsrutin är ju en exfoliering. Det här är alltså Exfoliator Soft Resurfacing Exfoliant. Och den här gillar inte jag alls. Jag slutade faktiskt använda den efter 2 veckor kanske. 2 eller 3 veckor, ni ser, jag har inte använt super mycket. Lite mer än lite mer än halva har jag kanske använt. Väldigt inte dryg. Alltså den här är så liten. Nu ska jag se om jag kan få upp den utan att kladda ihjäl mig. Nej, det kan jag nog inte. Spelar ingen roll. Jag visade i den första, jo, titta. Jag visade i den första videon. Den här är så liten. Förpackningen är hella jobbig. Skitjobbig, skit... klumpig, jobbigt att stå i skåpet, den ramlar hela tiden ner. Alltså, nej. Anledningen dock till varför jag slutade använda den är att den är fucking inte gentle. Alltså den heter alltså soft resurfacing. Det tar jag i alla fall som en mjuk exfoliering som inte ska skada hudbarriären typ. Alltså hell no. Det är en superintensiv skrubb som i och för sig är ganska trevlig konsistensen. Den har en ganska fet konsistens med ganska mycket riv. Jag vet att det är många utav er som gillar när liksom du får mycket resultat på en exfoliering liksom. Jag är inte en sån människa. Jag känner direkt hur det sliter på min hud som fan. Och den här gör, den gör inte ont eller så, men jag känner verkligen hur det sliter på min hud. Så no, I will not be using this. Alltså verkligen inte.
Rekommenderar inte till någon, inte ens om du har en jättetålig hud. Det finns så mycket bättre exfolieringar där ute för väldigt mycket mindre pengar. So it's a no for me as well. Sen kommer mitt första ja, som jag verkligen tycker om, och det är ansiktsvattnet. Det här är Skin by Kims toner, och det är en AHA plus gentle exfoliation. Förutom den för det första så åker den här ut hela tiden. Jag tror hela tiden, eftersom den andra är dra av lock, och det här är ett skruvlock, förstår ni? Det här håller jag på med då 20 gånger, du vet, jag får inte ens ihop det nu liksom. Jag vet inte ens, den här, ja, man håller på, och det är skitstörigt. Förpackningen är skitjobbig. Jag fattar inte varför det här är en refill. Det är en helt annan diskussion som jag redan har diskuterat, och den åsikten har liksom inte ändrats. Men jag stör mig som fan. Men produkten är den här. Supertrevlig. Alltså verkligen. Det här är en av de bästa milt exfolierande ansiktsvatten som jag har testat. Väldigt effektfull utan att irritera min hud det minsta. Otroligt trevlig under make-up. Otroligt trevlig kvällstid. Väldigt, väldigt dryg. Jag gillar ju, ni vet, det här. Hälla ut i handen, klappa in i huden. Väldigt trevlig. Hade den här varit i en annan förpackning, alltså jag kommer antagligen använda slut på den här, om det inte är någon annan i min närhet som skulle vilja testa det här Skin by Kim. Och nu pratar jag typ mina vänner eller familj och så, då får de den. För att jag har ju ändå recenserat klart dem. Den här är väldigt trevlig, jag skulle säga att den här kanske är halvfull. Jag vet inte heller, jag tror att det här beror väldigt mycket på också, såklart det gör, hur ofta man använder den. Jag har använt den kanske, ja, jag vet inte, varannan, var tredje kväll kanske. Eller så, inte oftare än så. Inte aldrig oftare än varannan kväll, men ibland nog lite mer än så. När jag var i utomlands och så nu då, så hade jag inte med mig en exfoliering ens. Eller alltså, jag använde ingen, kanske hade någon med mig, men jag hade inte den här med mig till exempel. Så trevlig toner, snäll, exfoliera fint. AHA är den enda exfolieringen som, eller den enda är det inte, men det är den exfoliering som man vet gör huden mer solkänslig. Så jag rekommenderar kanske inte det att testa den när det har varit hög sommar. Men det var trevligt. Skulle använda slut på den, skulle köpa den igen. Priset är väldigt högt, men det är en väldigt trevlig exfolieringsvatten. Dock måste jag säga att jag föredrar ändå BHA 2% liquid ifrån Paula's Choice till min hud. Det är den bästa tycker jag. Och ja, man kan kanske inte riktigt jämföra en AHA och en BHA. Men för min hud så skulle jag ändå, fan vad provocerande de här burkarna är, så skulle jag ändå välja den. Och inte den här. Mycket för förpackningen alltså. Absolut, och priset. Because I don't like it. Jag har ganska mycket saker kvar. Ni vet, vi har serum, vi har nattoljor, dagkräm och ögonkräm. Och man börjar ju då i serumsgrejen. Nej, det var oljorna. Fuck. Varje dag tar jag fel. Jag har inte lärt mig detta än. Det är liksom två olika färger på dem. Jag har två serum då. Jag köpte ju allting när det släpptes. Det är vitamin C-serumet och hyaluronic acid-serum. Väldigt dyra. Nu kommer jag inte ihåg exakta priset på de här styck. Men jag tror att det är 1500 eller kanske till och med mer. Det låter som att det är liten då nu när jag tänker efter. Men alltså nej. Jag gillar ingen av de här. Alltså inte ens så pass att jag vill göra slut på dem eller du vet så. Vitamin C-serumet är ett sånt serum som jag trodde skulle funka bra. För att den har en typ av stabil vitamin C som min hud i regel tycker om. Absolut inte. Det finns mycket vitamin C-produkter som min hud absolut inte tycker om. Jag har pratat om det väldigt många gånger på min kanal. Att vitamin C är inte min favorit ingrediens. Och det är inte den här heller. Jag bryter ut, jag blir röd, jag tycker inte om den. Nej. Det här är inte ett vitamin C-serum för mig. Det betyder inte att det inte kommer funka för dig. Det är väldigt individuellt tycker jag med vitamin C-serum. Om jag skulle rekommendera er ett vitamin C-serum som fortfarande är i lyx, eller vad man ska säga, billigare än det här men fortfarande lyx, då rekommenderar jag Medicaid Tetra eller Sunday Riley's vitamin C-serum. Det är två av mina favoriter. Även SkinCeuticals, vad den heter, SkinFrulic. SkinCeuticals har ett vitamin C-serum. Och är det någonting som jag tror inte att jag har en bra rekommendation, nu pratar vi aktiv vitamin C som verkligen gör det vitamin C ska göra, då är det väldigt få. Jag skulle säga att det är de tre jag rekommenderar, punkt. Jag kan inte komma på någonting mer som är sådär wow. Det finns ett vitamin C-serum från bland annat Geek & Gorgeous och så, men jag får inte samma fina effekt av det som av de här dyrare vitamin C-serumen. Så det är faktiskt en sån här produkt. Retinol och vitamin C skulle jag faktiskt säga är superingredienser om det är gjort rätt.
Och då är det tyvärr ofta en dyrare formulering. Det är väldigt dyrt att ta fram en korrekt och bra vitamin C, enligt mig. Sedan är det då hyaluronic acid serumet. Den gör det den ska, den plumpar, återfuktar och skit. Men jag får precis samma resultat av The Ordinary för 65 kronor. Alltså, jag får inga andra fördelar utav hyaluronic acid serumet. Jag gillar konsistensen, hatar förpackningarna, men alltså, det är ingenting speciellt. Det finns liksom ingenting i hyaluronic acid serumet som gör att jag skulle köpa det igen eller rekommendera det. Det finns absolut ingenting. Gillar man ett tunnare hyaluronic acid serum, så är bland annat Marine Hyaluronic ifrån The Ordinary kanonbra. Jag har massor av rekommendationer på bra billiga hyaluronic acid fuktserum, och de slår Skin by Kims alla dagar i veckan. Så serumen, no. Och inte, serumen hade jag inte ens valt om de hade varit jättebilliga. Jag gillar dem helt enkelt inte. Vitamin C-serumet är ingenting för mig. Hyaluronic acid-serumet är sjukt basic. Sjukt basic alltså. Jag tar oljorna bara för att de är här. Egentligen så är oljor för mig sista steget efter krämer, men jag tar krämerna sen i slutet. Night oil, vitamin C glow oils, drops. De här är supertrevliga, måste jag säga, båda två. De är väldigt, väldigt starkt eteriskt oljesatta. Med andra ord, alltså de doftar väldigt mycket. Och jag tror, jag är inte helt säker, men nu har jag varit lite snuvig efter all AC och sånt. Men jag har lite så här rött runt näsan och lite så här. Nattoljan irriterar dem lite. Och jag tror också att det är för att nattoljan har ganska många oljor i sig, medan oljdropparna för dag är inte riktigt lika många sammansättningar. Och då är det också svårt att säga vad det är känslig mot, eller om det är en kombination eller så. Nattoljan är jättetrevlig. Nice konsistens, nice doft, men den är väldigt doftsatt, även om jag tycker att den doftar gott liksom. De är också väldigt lika i konsistens. Jag vet inte om jag tycker, kanske hade jag behövt använda dem under en längre period för att verkligen se skillnaden. Men mina favoritoljor, så där är ju till exempel från Sandy Riley. De har fantastiska oljor, och där märker jag en jättetydlig skillnad i min hud om jag tar vitamin C-oljan eller Luna som är så här vårdande, mjukgörande så, eller om jag så. Och det gör inte jag här. Här är liksom okej, oljan låser in fukt, det var väl nice. Och de är nice, men aldrig för det här prislappet. Jag tror att jag skulle få samma resultat om jag tog typ ren mandelolja eller någonting liksom. Jag har liksom, nej, jag vet inte. Det är inte heller någonting speciellt. Och jag började det här testet med att vara jättepositiv till de här. Bara wow, vad trevliga, vad bra de känns och så. Men de har liksom inte gjort någonting. Det finns ingenting som gör att de sticker ut överhuvudtaget. Och jag tycker att det är lite av ett skämt att de är så, alltså de doftar olika, de känns lite olika, men de känns precis likadant på min hud. Alltså ja, jag kan bara ta en av dem kvällstid eller dagtid, jag märker ingen skillnad. Det är ingen av dem som är fetare än den andra etc, i alla fall inte på min hud. Och då är jag väldigt, väldigt torr, kanske kan det också då påverka, men alltså nej. De dåligaste sakerna i det här testet är serumen och oljorna. Och det är mycket för att jag kan inte sluta tänka på hur extremt dyra de här är per styck. Och de gör inte ett jävla dritt. Min hud har varit jättefin och jätteåterfuktad, men jag tror inte att det handlar om de här produkterna. Jag tror att det handlar om att jag har tagit det lite lugnt i sommar, jag har varit lite ledig, jag har varit iväg, gjort massa roliga saker. Jag tror inte det har med hudvården att göra, faktiskt. De två sakerna också då, som jag faktiskt tycker är riktigt bra om, och av den anledningen, de här kommer jag nog antagligen använda upp återigen om ingen i min närhet vill ha. Jag kan prata om dem på samma sätt, för att jag tycker om dem på samma sätt. Det här är ögonkrämen i den lilla, och dagkrämen, eller face cream är det ju egentligen bara då. Face creamen har jag använt lite mer än halva, väldigt väldigt dryg även på min torra hud. Ögonkrämen ännu drygare, jag tror inte jag har, ja vad kan jag ha använt? Kanske ungefär halva, lite svårt att avgöra i de här förpackningarna. Jag absolut hatar den runda formen, alltså vi snackar I hate it with a burning passion, hate it. De ramlar överallt. Det spelar ingen roll om de står på ett, de står på mitt, på mitt köksbord. Om jag kommer tillbaka 2 minuter senare, de är fucking i Tanzania. Det är helt sjukt. De här jävlarna alltså. De är också fula som stryk alltså. Jag tyckte typ att de var lite snygga när jag köpte hem dem, men alltså nej. Innehållet orkligare. Bara för att jag pillade mig näsan förut. Alltså, krämen är bra.
De är jättebra, jag tycker jättemycket om dem. Men de är inte, alltså den här kostar mer än vad min, en av mina favoritkrämer, Ice ifrån Sunday Riley. Och jag vet inte om, jag vet inte, den här gör inte hälften så mycket för min hud som Ice gör till exempel, som är en av mina absolut holy grail dyra produkter liksom, står bakom den 100%. Men alltså nej, de här är trevliga. Ögonkrämen är extremt härlig, både kvällstid och dagkräm, under smink, under dagen, alltså riktigt trevlig. Och face moisturizern är ok. Jag tror jag kan gå ut och spela lite. Varför? Vem tillåter mig att kasta saker? Ni vet att jag inte klarar det. Den ligger där borta nu. It's fine. Ögonkrämen dock tycker jag jättemycket om. Och det är liksom Skin by Kim. Fett mediokert. Fett mid. Ingenting speciellt. Fula förpackningar. Hemska förpackningar. Osmidiga förpackningar. Alldeles för dyrt. Håller långt borta ifrån serum och oljor. It's not worth it. Hade de kostat en fjärdedel av priset så hade kanske bilden sett lite annorlunda. Jag försöker att inte inkludera pris för mycket recensioner, för att vi har allihopa olika typer av plånboker och gillar att spendera pengar på olika saker. Vi tycker olika saker är värt, men när saker är så här dyrt, då tycker jag att pris måste få spela roll. Och det behöver ni inte hålla med om, men jag tycker det i alla fall. Så det är min recension på Skin by Kim. Om ni inte har någon aning om vad jag sa i min första video, gå och titta på den igen, vet jag. Titta på den igen, titta på den här igen. Spela den medan du äter sen. Glöm inte bort att prenumerera om du är ny här. Glöm inte bort att adventskalendersäsongen har börjat på min YouTube-kanal nu officiellt. Så glöm inte bort att prenumerera, för att det kommer alltså komma hundratals videor från och med nu till slutet av året. Så tack för idag. Så syns vi igen i min nästa video, och glöm för tusan inte bort prenumerationsknappen. Hejdå!